Ikväll står vi på plats i Solna och här har Petter Stordalen slagit upp sitt 171:a hotell. Quality Hotel Friends. Nu slår Stordalen upp sitt typ 170:e hotell. Räcker det inte med hotell i Stockholm nu? Han gör ju fantastiskt bra och jag gillar honom stenhårt. Så jag tycker det är fantastiskt kul att se ännu ett bra exempel på att han lyckas. Vad tror du om kvällen då? Det verkar vara fantastiskt fint. Jag menar, nu har vi bara precis kommit in genom dörren, men jag tror det är en fantastisk trevlig kväll. Det var en bra historik på det. Det är du som ligger bakom och ritat det här hotellet, ja, vad jag förstår. Ja, gott. Och så läste jag någonstans att de här fönstren är Zlatans svettpärlor. Är det så fräscht? Ja, men vi tycker det är en fräsch grej när han nickar in bollen i mål. Och det är då han träffar pannan, va? Det är då alla svettpärlorna kommer. För han är ju hela tiden in action. Ja. Hur kom du på den idén? Ja, men det är mer en marknadsförklaring av det hela. Men alltså vår beställare ville väl gärna att det här på något sätt skulle associeras till fotboll. Och vi har ju de här runda fönstren. Som vi säger, det är tre olika runda fönster. Och på lite håll, va, så bildar det som ringar på vattnet längs hela fasaden. En slags pixling, va. Egentligen var det ett minimalistiskt konstverk. Ett stor marmorskiva med mjölk helt på toppen. Som liksom dallrade plötsligt. Som var den verkliga inspirationen bakom projektet. Jävla vad avancerat. Eller hur, va? Var får du dina idéer ifrån? Det där var ett konstverk som en av mina medarbetare såg. Och som gjorde oss uppmärksam på det där. Sen så, ja, så blev det bara så. Kan bli ett hotell kanske? Kan bli ett hotell, ja, precis. Vad tror du om den här kvällen då? Jag vet inte riktigt, det ser ju riktigt lovande ut. Utvändigt var det jättefint och jag har precis checkat in på mitt hotellrum. Det var jättefin utsikt, vi är på 22 våningen. Fy fan vad lyx! Ja, men det känns jättebra. Har du någon att sova med eller ska du sova med mig? Får se. Petter Stordalen, han gör ju alltid storslagna entréer. Ute på Arlanda så landar han ju med helikopter och sprang ner för fasaden. Vad tror du han gör ikväll? Åh gud, jag har ingen aning. Vi får se. Han kanske gör ett simhopp? Ja, kanske. I mitt badkar? Nej, jag ska... Ja, det vore något. Ja, då har jag någon att sova med. Vad tror du om kvällen? Jag tror ingenting. Det är enklast då. Det är bäst då. Man blir med open mind, tomt huvud bara. Du har inga förväntningar alls, utan du blir bara chockad av allt. Ja, jag hoppas det. Glatt överraskad kanske. Ja, kanske det. Jag har varit på några sådana här kvalet i Petter Stordalen-invigningar och de har varit ganska så pompösa. Och fantasterier och sådär. Framförallt Göteborg där med Clarion Posthotellet, ja. Det var väldigt sådär. Vad tror du han gör för entré ikväll då? För han gör ju alltid storslagna entréer. Jag antar att vi ska samlas här inne i arenan för att se någon spektakulär entré. Ja. Jag kan tänka mig att han kommer rappellerande ner på isen eller något sånt där. Ja. Åker någon sån här linbana in. Ja. Kanske. Stort grattis först och främst. Hur känns det? Det känns helt, för att säga det, magiskt. Alltså, Jola Bero har ju premiär ikväll, men jag kände också att vi prövde att liksom flytta något av magin hit till Quality Hotel Friends. Och nu känns det fantastiskt när jag har gjort det jag skulle göra. Nu ska du gå hem då, eller? Nej. Det är, festen har just börjat. Hur känns det då att smälla upp ytterligare ett hotell? Vilket är det i ordningen? 171, tror jag. Har du koll på alla hotell? Vet du vart alla ligger? Man har ju aldrig helt koll. Liv mitt handlar om att jag ska ha koll. Så länge alla de fantastiska människor som jobbar i Choice har koll, så är jag helt lugn. Då tar jag och gör det jag ska göra på öppningar och gör de tingen. Och så vet jag att allt annat, det fungerar. Händer det att du kommer promenerandes på gatan och så bara, oj, här är mitt hotell. Har det hänt? Nej, men jag glömmer aldrig den första natten jag kom över Drottningtorg och så post. Nej. Hur kändes det? Till trots för att jag var lite hade tagit ett par glas vin, så var det en helt religiös upplevelse. Ja.
Ja, här ligger jag äntligen i Zlatans svettdroppe. För den här fönstret skulle tydligen vara en svettdroppe. Fräscht. Nu jävlar. 25:e våningen med på Quality Hotel Friends. King. Gör ni här inne? We're having a meeting with the aliens who have just arrived. Ah, of course. Ja, här inne har de alltså ett litet möte med utomjordingar. Ja, allt kan hända på Quality Hotel Friends. Öppna dörren. Är det här det händer? Har du blivit utelåst eller? Ja, han öppnar inte. Jag vet att vi grälade, men nu ska han hämnas. Det är inte ens kul längre. Det kommer massa folk och jag vet inte vad jag ska göra. Jag vill bara in. Hoppsan, ja, vad fan, haka på då, det är fest här borta. Jag hänger med dem istället, jag orkar inte med dig längre. Det är klart du gör det. Yes, nu blir det fest på riktigt. Det är så mycket